Hej och välkomna till en helt ny video på min kanal. Det kommer bli en Clash Royale-video. Med mig, Axel, Bum och kompisar. Ja, min kanal heter Axel, Bum och kompisar. Vi kan skriva det i beskrivningen. Boll! Så, ja. Yeah! Hej då bara. Så vi tycker att vi ska köra lite Clash Royale, va? Mm. Hur mycket pengar har du? Ja, 147. Jag har inte den. Skelettet menar vi. Ja. Då kör vi igång en match. Vänta, vi öppnar den här. Lite pengar. Vi kan också ge den och den. Och den. Goblins. Nej, goblins. Jag väntar lite. En till. Gold. Mer. Bumble. Mm. Vi kan uppleva mina spelgoblins. Men vänta, kolla här. Jag ska se vilka vi kan uppgradera. Vi kan uppgradera. De här tre ska jag inte ha med. Så kan ta upp det där. Okej, vi uppgraderar den här. Ah, med fem spänn. Nej, det var inte. Jag uppgraderar den där. 20 spänn. Den! Okej, vi kör en match nu. Nu tar vi och kör en match. Snart jag får en sån där crown chest. Vem vill fightas då? Fighta! Nu kommer din studion. No clown, han har 58. Anton Gustaf. Så. Ej, vad snabbt! Ah, den där var ju fort! Ah, just det. Nu måste jag vara det. Han baby dragon! Han har the baby dragon. Jag är ändå lite dålig på det här. Den där. Undrar vad de håller på med. Goblins! De där goblinarna har lite liv men ger väldigt mycket skada. Den! Där fick ni ner dem. Boom! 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 Two baby dragons! Bam! Sätt ut en sån knight. Han slår väldigt dåligt. Men väldigt lustig. Varför är det med dem som råder? Sätt ut en fireball. Kör en fireball! Vi borde sätta ut lite försvar. Nej! Inte baby dragons. Vi kommer att dö. Boom! Nej. Fy, bra. Oh, så, vad ska du ta nu? Kör en baby dragon. De är bra. Man, bara han kan sluta med. En bomb. Jag tror vi kommer 200 i skada. Det kan skada. Den där ger 100 i skada. Jag uppgraderar min för min ger i 300 skada. Dubbel elixir. Opsan, fel. Jag tog lite skada. Nej! Alltså, men du har fri. Jag hatar den där, det är därför jag gillar att spela. Jag vill minst en uppgift. Ja. Ska vi kolla om vi kan göra något? Jag tror om vi får två sådana där kronor till, då kan vi, eller nu en sån till. Ja, en som till. Då kan vi öppna den då, där. Då får vi en crown chest och den är väldigt, väldigt bra. Ja, max på E. Vi kan få den. Fix. Jag hoppas jag får mycket så jag kan öppna det. Nej! Vad händer nu? Men det är en bugg. Fortsätt är videon. Jag vet inte. Hoppas då. Åh, oh, det gör den! Ja, bra. Då kör vi här och de börjar med en giant. Då börjar vi också med en giant. Fireball! Nej, baby dragon! Ninja! Oh! Och blins! Oj, de är starka. Arros! Jag är förlorad direkt. Men vad i helvete? Vad i helvete? Men säg inte sånt. Du, jag svär inte. Nu körde fotboll för Sara till att fixa. Men inte i videos.
Du, jag svarar att inte jag vill i mina videor faktiskt. Men då börjar vi här. Då ska vi dra ut en bomb på honom. Boom! Där händer någonting. Om vi slår ut en, då är det faktiskt bra. En till baby dragon. Hur många kan man få? Just det, det kommer jag om och om. Nej, men jag vill i alla fall få ut ett torn. Det kommer vi ju inte. Jag tror inte han bryr sig om den där. Jag tror vi kommer kunna slå ut den där. Döda, döda, döda. Döda, döda, döda. Yes. Yes. Okej, nu kan vi öppna kronkist som sedan det blir. Ja. Fireball. Bam. Där slår vi ut den. Det var några sekunder på. Där gör det inte lika mycket. Han dog. Ja. Vi kan vinna. Kanske. Kanske. Vänta, nej. Om han gick och då har man uppgraderat. Så nu. Vi kommer förlora. Ja. Fast vi är glada för att vi får öppna en cold chest. Men. Hell. Är det där? Minus en igen! Vad är det? Jag kan ta dig! Jag ska köra fort. Ja, det är buggar. Lite. Det är en bugg. Det är därför vi kan inte prata med. Men vad fan! Jag tar det! När det händer så där så får jag ta det. Varför buggar det hela tiden? Jag vet inte. Så startar det om för det. Tänk om vi inte får öppna. Det kommer. Så förlåt alla tittare att det blir lite buggar. Jag du, att... de vet inte när det kommer buggar. Ja, men ibland så buggar det lite för oss. Vi kan inte prata. Yeah, crown quest! Nu kommer vi se vad vi gör. Goblin. Ja, den där. Nu kan vi uppgradera. Du, vi kan uppgradera våra goblins väldigt mycket. 17 sådana cards. Men vi fick en ny. Ja, vi kan inte ta den. Men vi fick en ny. Vilken ska vi byta ut? Byta ut mot den. Nej, den. Vi kör aldrig med den här ens. Vänta, nej, vi tar bort den där. Man trycker på där. Vänta, man trycker. Use. Och så nu, nu tittar vi lite vad vi kan. Oj. Vi uppgraderar den här. Men vi kommer ju ändå inte använda den. Men jag väntar till vi kan uppgradera Paper Dragon. Ja, jag men vi kör en till match. Ja, då den får du köra. Goblin hot. En enda! Men vad fan! Allvarligt! Vad är fel på plattjärken? Ja, det här går inte liksom där vi tänkte. Thank you.
kommer vi ta dem. Den där kommer vi ta. Men vad fort det går. Det är bara för att så de liksom spelar fram allting. Jaha. En babydragon. Snart är videon slut efter det här. Ja, men det var ju allt för den här videon. Ja, nej, hallå. Det var allt för denna video. Gillar du mig ifall du inte är inte, så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!